day till day. Det finns i någon stil som ger mig till dig. För vissa skiter i stil när det ger day till day. Men ändå skiter de i att säga hej till dig. Alla vet, så varför ljuga mig? Jag har en del av dig, typ en tusen brev. Du vill ha mer av mig, jag får en tusen del. Oh darling, baby. Dansa ibland, han gillar att pilla och ragga ibland. Han gillar att dricka och chansa ibland. Det är sant, han knullar med andra ibland. Därför ni passar och skrattar ibland. Bara därför ni snackar och matchar. Som sagt, Stix A-byggnaden hostar som vanligt på The Ozone Battles. Kolla upp oss på TheOzoneBattles.com. Med mig idag har jag special guest Chrome, rapper Dirty Gorilla Studio 47, you know. Make shout, hey mama, make some noise for Ozone, kom igen. Vi har New Blood i huset, mina damer och herrar, på vår vänstra sida, Kenny Barfighter! Alla älskar mig. Rapper to my right! I'm Obanye, make some noise! Yeah! Dirty Gorilla, motherfuckers! Du kan göra det. Det är kul. Okej. Kom. Ah, han tappade det. Där fuckar du hela min. Kom, klar. Krona. Det blev krona. Det blev krona. Du får välja. Okej, jag börjar. Kör. Du ser ut som en våldtäktsman. Tan. Skämt åsido, jag förnedrar dig hellre. Är det någon här som vet vem Sven är? Inte jag heller. Amobangi, vars like du aldrig har sett förut. Måste vara bullat så här mycket folk ser på när din kortvariga rapkarriär dör ut. Jag lägger ett par rader till, sen är det definitivt slut. Dörren ligger där borta, Sven. Rita själv din väg ut. Och att jämföra det du gör med mitt, det är inte ens möjligt. För det jag lägger går att lyssna på, det du lägger låter bara löjligt. Mina rim är tolkningsbara, kanske rent av fröjligt. Dina rim inför denna folkskara låter fortfarande bara löjligt. Jag lägger tills jag är nöjd, bitch. Vila i frid och fröjd, bitch. Och du är en hora för lilla sysslar, bitch. Och jag har inte gjort så många låtar, men jag kan stå och säga att jag har ett utseende som jag brudar kåta. Du däremot har ett utseende som får brudar börja gråta. Och det är det du menar när du säger att du gör brudar våta. Och jag gjorde nyligen en låt som heter Wack MCs. Även om ditt namn inte nämns i... Så jag lyssnar på dina låtar, du är riktigt wack MC alltså. Och dina rim biter på mig ungefär som en död haj. Och jag kan erkänna, jag har gjort färre låtar än Third Eye. Time! Jag måste gratulera det här. Hoppas jag. Okej. Det känns nästan som att jag börjar få ett skrattanfall. När du säger din jävla svenne får du tänka på att det är det som gör att du går plus i din falafelvagn. Och Alexander här, han är 50% svensk. Han är hälften arab och hälften som jag. När du kommer till rap är han hälften så bra. När han står raka på fittan på sin brud ser han till att hälften är kvar. Han har en jättekonstig bok, hälften bibel och hälften gran. Denna killen är så splittrad att han beställer köttbullar i sin falafel på stan. Men det värsta med hela skiten för dig som hälften arab, det är att 100% av näsan är kvar. Du är så halv mannen, på midsommar springer ut och hissar flaggan på halvstång. Och du har inget kebabstånd, du serverar kebaben med ett halvstånd. Hej, hej, vad vill ni ha? Inte halvspung på min halvkuk? Eller vill ni se mig göra en halvrung till en halvrung till en halvrung? Käft, mannen. Om laserturken varit här så hade han klippt en halvtung till en halvtung. Och du tror du är gangster, du bor i Arlöv, men du tror du bor i Harlem. Varenda kille är din bro, och varje svart kille är Bob Marley. Det räcker att någon knäcker en öl så tror han det är block party. Det räcker att någon sassar dig i pannan. Hey, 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 hey. Det räcker att någon sassar dig i pannan så kallar du det för skottskador. Det är ärligt, du har fått så mycket sass i din mun.
att du kommer bli tjock av det. Tack! För det första, jag är inte halvarab, jag är halviranier, din lilla fitta, lär dig geografi. Du ställer dig mot en jätte, Alexander den store. Öva ett på till, det kanske du borde. Öva ett på till, det kanske du borde. För vem som än av oss börjar så är det jag som håller sista ordet. Och när jag googlade ditt namn på Google, när jag sökte efter ditt namn på Google, så fick jag fram en avdankad alkis. Jag sänker dig med en halvmiss. Du kallar dig artist, visst, men du är bara patetisk. För när du övar på världen framför spegeln så kom du ändå sist. Jag kan inte ta något seriöst som kommer ifrån din mun. Jenny fucking Starbiter. Ta din flygande fucking buss och flyg härifrån en stund långt ifrån Malmö och Lund och kom tillbaka när du har något vettigt att säga, ditt jävla pund. Jag tar din mamma mellan bena, hänger dina ädla delar i grenar och laveterar dig med stenar. Din mosa och din syra är otroligt lena, men du vet vad jag menar. För där du kommer ifrån så är väl incest och inavel vad ni kallar på festa. Fuck it. Jag tar min cola som är nätt utspätt med rom. Du vågade ställa dig mot mig här idag. Tack för att du kom. Du kan inte förneka att du är efterbliven, för de efterblivna förnekar att du är en av dem. Fan. Jag hör ditt mixtape, Alexander. Galet dåligt, jag varnar, okej. Men det är bra som förspel. Tjej blir galet kåta när de stänger av hans tape. Men en gång låg du naken i din säng med din tjej på din sista och första dejt. Och du la munnen mot fittan och skrek håll på mig. Sesam, öppna dig! Hokus pokus filiokus. Snälla Sesam, öppna dig. Men enda gången Sesam öppnar sig, det var när Sesam födde dig. För du har en... För du har en snekvinn och Simon hoppas på någon hit. Men sluta, jag tror att du spottat hos ametist bara för att du spottat på ametist. Så det. Och som barn var han störda så dummast. Pappa, ska jag inte ta tempen? Jag tycker det är skönast i Europa. Nej, vänta lite. Nej, hur viskar vi det? Men pappa, så verkligen termometern var så tjock och så fet. Ja, viskar den det. Lägg den ner. Då ska vi se, då ska vi se. Oh! 38 och 3. Jag heter Sven, ja det stämmer. Du kan kalla mig Svensson. Du har inte sett mina vänner. Vi har Volvos, vi har köttbullar. Jag har en bokhylla som heter Billy. Och allting ska vara lagom billigt. Och varje dag går jag till ICA-mannen. Jag snackar skit om folk på fikarasten där jag går och delar ut dina likdelar i en ICA-kasse. Fuck you. Thank you. Jag kan börja med att säga att min pappa pratar inte så ren svenska, han bryter på persiska. Kenny Barfighter kallar du, va? Det är som hämtat från ett barnprogram. Du ser ut som en sån som får stånd så fort ett barn kommer fram. Jag förvånar mig att pedofil inte finns i ditt namn. Du ser ut som en sån som ändrar civilstånd från singel till förhållande så fort ett barn kommer fram. Din bortkomna man, eller förlåt, ska jag säga kvinna? För oavsett vem du har sugit av här inne ikväll så kommer du inte kunna vinna. För det är en promo battle, vilket är allmänt känt. Hur dålig den är så kommer den ändå gå vidare till nästa event. Och tyvärr Ozon, ni kommer inte sälja några biljetter till den för folk missar hellre 10 feta bärdor sen att behöva lyssna på Sven. Och jag sätter dig i en box. Nej, förresten, jag sänker dig med en roundkick. Det hade blivit en större hit än om du hade fått ut din skit på Soundclick. Och jag kan tänka mig att engelsktalande brudar säger ett samlag med dig: oh my god, I can't believe I finally found it! Och jag ville inte dra en disk på persiska mot dig, men någonting hände. Kiram till Koste Kha, här är ett madagende. Google Translate. Och du är så jävla keff, jag menar, bara titta. När jag ser Sven så blir jag faktiskt lite sugen på fitta. Och jag sa det innan, du har hört det förut. Måste vara jävligt bullat så många ser på när din kortvariga rapkarriär drar ut. Time.
Okej. Okay. Amobanji, det betyder något med pundare. Så han meckar ibland, sitter hemma med växter. Men du är inte så jävla gett för du står i köket och röker din femma i fläkten. Men polisen ringer in till Håkon och säger att provet är provisoriskt. Okej, okay. Tänker du gå dit och de visar in dig på kontoret. Men Alexander säger, jag ska lura polisen, jag skiter i vad ni tror. Så får han sin mugg i sin hand, drar in på dass och bajsar i sitt urinprov. Fan vad äcklig du är. Det är inte som att du blir förlåten. Du är inte slug eller påten. Du förstår väl att folk inte vill köpa ditt bruna i din påse. Men just det, du är gangster. Ingen bluff. Du är gangster. Ditt liv är som på film. Till och med ditt sexliv är som på film. På västfronten är inte ett nytt. Men sexlivet är skittrögt och du har bara sex när du är skithög. Spruta din pappa i huvudet och fråga mild, blandad eller vitlök. Och du är bra på rap. Det är bara dina vänner som säger det, mannen. Så sluta lägga pennan på pappret, vässa din penna istället och sätt pennan i skallen. Time. That's what it is, the ozonebattles.com. We are new bloody hoods. Kolla oss upp på Facebook, Twitter, MySpace, Mirk, ICQ. Vi fixar alla de här grejerna. Malmö, what's up? Yeah.